Ja, okej. Okay. Så välkomna till sista föreläsningen då. Så idag så kommer vi prata lite om tentan. En liten grej som vi inte hann med förra föreläsningen. Och sen så lite snabb repetition av kursen kan man säga. Så att, tentan den är ju då, nu hoppas jag att jag fick det här rätt och att det är den 19 på förmiddagen i Johanneberg här någonstans. Och det som kan vara bra att veta är ju att det som man får ta med sig dit är Chalmers godkänd räknare. Har man ingen sån här så kan man kanske få lån eller kan vi kanske skaka fram någon på institutionen som man kan få låna. Beta. Och sen så får man ha med sig ett A4 papper med handskrivna anteckningar på bägge sidor. Aha, okej. Okay. Okej. Bra, nu ska jag göra en anteckning om det. Ja, all right. Jag hoppas jag kan komma ihåg att skicka ut ett mejl om det, för att det är ju dumt om man börja precis med 600 meter språngmarsch liksom. Lite onödigt på morgonen så här. Okej, sådär. Och sen så tentan kommer stå på engelska sådär. Det är okej att svara på svenska också, men om man tycker det är okej så är det ännu bättre för oss om man svarar på engelska. Det spelar ingen större roll. Eller, ja, för oss så är det bättre på engelska, men det är helt okej att skriva på svenska. Och sen så är det 4 problem, 48. Ni har sett det gamla tentan, precis samma layout då. Alltså 4 problem, 48 poäng. Och så måste man ta 20 för att få tentan godkänd. Så det är minsta score. Och sen så lägger man ihop projekt, tenta och så får man lite poäng så där. Så bestäms det utifrån det. Och vad kommer på tentan då? Och då kommer ju, det ska ju vara läromålen som ligger till grund till det här då. Så att jag brukar ha de här punkterna bredvid mig när jag sitter och konstruerar problemen liksom. Samplar jag av det här då på ett vettigt sätt. Det behöver inte betyda att varje år att alla delar är täckta till lika stor del då, men det är det här som ligger till grunden i alla fall. Nu ska vi se. Jag tror här jag hade en. Just den här ska vi göra också. Den här är inte med i den texten som jag har, eller bilderna som jag har lämnat ut. För jag var lite osäker på om det här gick att genomföra eller inte. Men det blir ju som vanligt då en kursenkät på det vanliga systemet. Så att den kommer skickas ut den 23 och så stänger den på den 5 april. Och är det så att man svarar på de här då så ger vi 2 extra poäng på tentan då. Givetvis så vet jag inte vem som har svarat vad, va? Men jag ber administrationen skicka mig en lista på vilka som har svarat. Så får man 2 poäng på tentan som är nu. Inte på omtentor och sådär utan det gäller för den här tentan bara. Och möjligen så kommer jag och jag skickar ut ett mejl om det här för jag var lite osäker. Varför jag inte har berättat om det här tidigare, jag var lite osäker på om man får göra det här eller inte. För att ibland så säger man att man får inte dela ut bonuspoäng för sådana här saker. Men jag gör nog det ändå. Så att, ja, ni kanske inte behöver klaga. Men jag skickar ut ett mejl på det. Det är möjligt att jag behöver ha det här innan den 5 april för att vi måste rapportera resultat inom 3 veckor efter tentan och jag hade egentligen tänkt att vi skulle vara snabbare än så. Men jag skickar ett mejl med detaljer så alla får reda på det här. Okej. Okay. Lite vad vi gjorde förra veckan och sen så lite nytt material och sen så en snabb genomgång av kursen då. Så förra gången så pratade vi rätt mycket om trådlösa LAN. Och trådlöst är annorlunda än trådat. Och det finns många skillnader. Men en sak, det som kanske är allra viktigast för våra syften då,
det är att man har det här problemet med det som kallas för gömda terminaler, hidden terminals på engelska. Och det är helt enkelt så att noder som ingår i samma LAN, trådlösa LAN, inte alltid hör varandra på grund av att sträckdämpningen, alltså att radiosignalen är för svag från ena sidan till andra sidan på LANet. Det sker ju aldrig i trådade LAN. I trådade LAN så alla som är uppkopplade på en kabel eller någonting sånt där, de hör varandra. Så att för hidden terminal, det är i princip att sån här carrier sensing inte alltid fungerar. Och det måste man då ta hänsyn till. Alltså kollisioner kan, carrier sensing är inte alltid att man hör en pågående transmission, så att kollisioner kan uppstå liksom lite oplanerat då. Nästa del som är väldigt viktigt och egentligen hänger ihop med det här då, det är att det trådlösa mediet är ju då ett öppet medium, vilket betyder att signaler är ju inte på något sätt styrda till att bara till mottagarna i systemet, utan det är ju öppet mot hela världen så att säga. Så att så fort man skickar en radiosignal så genererar man störning till alla andra system, precis som att alla andra system stör vårat system till större eller mindre grad då. Och den här störningen är lite opredikterbar, att den kan dyka upp lite då och då. Så att, samtidigt så är det så att utbredningsmiljön också förändrar sig när man öppnar dörrar, stänger dörrar, det kommer det är liksom träd som har löv ibland, och ibland är det snö och ibland är det dimma, och så saker och ting förändrar sig då. Så att det här gör att till syvende och sist så är trådlösa medium mycket mer oberäkneliga än trådade medium, vilket gör att man får ramfel ganska ofta då. Och det får man ju då hantera på något sätt då. Så att det första problemet med hidden terminals, det kan man då fixa till på lite olika sätt. Men ett sätt vi pratade om, det var det här med RTS, CTS, handshake. Och det är i princip att om jag vill skicka en ram till en accesspunkt, så skickar jag först ett kort paket och frågar om jag får sända det. Och då svarar accesspunkten, ja det får du sända den. För tanken är då att accesspunkten når alla noder i LANet. Så att om en nod inte hör min request to send, så kommer den höra clear to send som kommer från accesspunkten. Och på så sätt så förstår man att det är en sändning på gång. Och det här blir ju en det blir en vinst då, på grund av att de här RTS-CTS-ramarna är mycket kortare typiskt sett än en dataram. För när dataramar kolliderar så försvinner en stor del av tidsaxeln i en kollision helt enkelt. Medan en RTS och CTS tar upp mycket mindre tid. Så kan titta, om ni går tillbaka på förra föreläsningen, så ser ni några utbyte mellan RTS, CTS, ramar och ackar och så vidare. Och apropå ackar då, så ramfelen som uppstår här på mediet, det kan man ju ta hand om med ARQ-protokoll. ARQ-återsändningsprotokoll kan ju finnas på olika nivåer i stacken. Det finns TCP har ju ett återsändningsprotokoll till exempel. Men TCP jobbar ju då från en till en, det vill säga från nod från host till host över internet. Och det är långa fördröjningar och så vidare. Så att så fort det uppstår fel, så vill man ju lösa det lokalt så mycket som möjligt. Så fort som möjligt vill man åtgärda felen. Så att man vill inte bara släppa alla ramfel på ett trådlöst medium till TCP eller något högre protokoll att ta hand om, för att det blir ineffektivt då. Så att man försöker fixa de flesta felen, alla eller åtminstone de flesta felen på så låg nivå som möjligt, och då över en trådlös länk typiskt sett då. Så att i 11P eller i wifi då använder man MAC-lager återsändningsprotokoll, och det har man på många trådlösa system, att man har återsändningar på redan på MAC-nivå då. Och sen så finns det, som sagt, om man nu kör TCP, så finns det ett återsändningsprotokoll på den nivån också. Så att man har flera av de här återsändningsprotokollen.
Och ska vi titta då på Wi-Fi till exempel, så är det ju 802.11 heter den standarden, och den använder då carrier sense med collision avoidance, och sen kan den även använda RTS CTS, men det är inte obligatoriskt, så att ibland så man kan välja konfigurera om den ska använda det eller inte, det är inte obligatoriskt. Och så använder det MAC-lager ARQ också i 802.11. Men det här carry sense multiple access, det är ju i princip att man lyssnar på kanalen innan man skickar, och sen så har man också försiktiga återsändningar när mediet antas vara upptaget då. De ram, vi kommer titta lite mer i detalj på det på nästa overhead tror jag. Ramar som kan skickas här, det finns då tre huvudtyper. Dels dataramar som verkligen skickar data. Och sen så har man kontrollramar som i princip är till för att sköta MAC-protokollet. Inte för att skicka data utan bara protokollinformation. Och sen så finns det managementramar också. Så kontrollramar, det är för att skicka till exempel ACK-ar. Sen managementramar, det är för att skicka data för att kunna koppla upp sig på en accesspunkt och sköta kryptering, autentisering och sådana här saker. Ja, ett sån här collision avoidance då, hur funkar det? Jo, det är ju CSMA, alltså det är lyssna innan man pratar protokoll, carrier sense. Och man börjar då en station eller en nod, det är station, nod, host, det är ungefär samma sak. När en station då känner av att kanalen är upptagen så väntar man tills den blir ledig, så det är carrier sense. Och den ska vara ledig under en viss period innan man börjar accessa kanalen. En sån här DIF som det heter. D står för DCF. IFS står för interframe spacing. Så det är en viss period som kanalen måste vara ledig innan man deklarerar den som är ledig. Och dessutom så kan man ju då, om kanalen var upptagen innan man, om kanalen verkligen var öppen, så om man väntar, om kanalen var upptagen och man väntar, så ska det vara ledig för en diffperiod, och sen dessutom så gör man en backoff procedur innan man accessar kanalen. Och den här backoffen här, det är ju inte för att, det är ju för att alla noder som ligger i vänteläge inte ska gå in och accessa kanalen samtidigt, ungefär som man gör i Aloha. I slottet där, i Aloha, precis. Och i slottet där Aloha också. I alla fall, sen så då räknar man ner en sån här backoff-räknare då, och sen så när den blir noll så skickar man. Och man räknar ner den här backoff-räknaren, och det gör man när kanalen är ledig. Så det är inte så att man bara räknar ner trots att kanalen blir upptagen. Så fort kanalen blir upptagen så går man tillbaka till det här vänteläget. Så att man försöker vara väldigt försiktig när man accessar kanalen i det här. Men hur som helst så kan det ju bli kollisioner på mediet, och det kan det ju bli för att det finns ändå en sannolikhet att två stycken noder samtidigt räknar ner sin backoff-räknare till noll och då accessar kanalen. Sen kan man också få kollisioner på grund av de här hidden terminals då. Och det kan man få även om man, det kan man ju få till exempel när man inte använder RTS-CTS. Och är det så att man verkligen använder RTS-CTS, så är det ändå ramar som man kan inte höra ibland. Så att det kan vara kollisioner även på grund av ramfel utav i RTS-CTS-handskakningen. Så hur som helst, det blir alltid kollisioner, men då har man då då tappar man typiskt sett en ram, och den som tar emot en felfri ram skickar en ACK på en gång efter en sån här SIFS-tid, som är en short interframe spacing-tid, som får den här ACK-ramen får en viss prioritet genom att det här är en kort väntetid. Och är det så att den här ACK-ramen inte kommer fram, då tolkar sändaren som att okej, då har vi tappat ramen och då måste vi göra återsändning. Och då gör man en backoff-procedur med lite längre fördröjningar i för att öka sannolikheten att man får en kollisionsfri kanal. Och så skickar man. Och så använder man förstås sekvensnummer för att hålla reda på det här ARQ-protokollet.
Och det här contention window då, det är kanske enklast att se den här grafen här då. Så att här är en skicka utan en dataram som skickar en MPDU. Och sen är det ingen RTS-CTS. Om man går tillbaka till förra föreläsningen så var det samma procedur fast med RTS-CTS. Men hur som helst, sändaren då lyssnar på kanalen och är den ledig under en diffstid, då kan man skicka data. Okay. Alla andra noder som efter den här tidpunkten då data börjar skickas skulle vilja accessa kanalen kommer då att märka att den är upptagen. Och då måste vänta innan de kan accessa kanalen. De ligger i vänteläge. Men i alla fall, den här sändaren som skickar den här data skickar det till destinationen. Och vid den här tidpunkten så har destinationen fått data. Och kollar då att inga fel har uppstått. Alltså kollar CRC:n. Och har då exakt en SIFS på sig att skicka tillbaka ACK:en. Den här tiden är bestämd, förutbestämd. Den kommer alltid vara en SIFS. Så att sändaren ska förvänta sig en ACK inom tiden från slutet på sin egen ram plus en SIFS. Då ska en ACK-ram dyka upp. Har ni inte dykt upp vid den här tidpunkten, då är ju ACK:en borta. Och då måste sändaren skicka datat igen. Så att ACK:en kommer omedelbart efter att man har skickat sitt data. Men om den här ACK:en kommer fram och den här noden har mer data att skicka så ska ju den tävla för access till kanalen med alla möjliga som eventuellt ligger i vänteläge här. Det vet man ju inte hur många det är. Det kanske inte är någon, men det kanske är någon. Så vid den här tidpunkten så startar en ny tävlan för kanalen då. Och då måste kanalen först och främst vara ledig för en diffs. Och sen så går alla noder som låg i vänteläge eller den noden som eventuellt har en ram till ram att skicka går in i en sån här back-off-period där man väntar ett slumpmässigt antal slottar här. Okej, okay. Och den här tiden här går från att vara som minst noll upp till ett maximalt värde. Och det maximala värdet är det som kallas det maximala värdet på contention-fönstret. Contention window. Okay. Och den här tiden vill man ju göra så kort som möjligt så att man inte får långa fördröjningar. Men samtidigt så får den inte vara för kort för att då ökar möjligheten att flera noder räknar ner till noll samtidigt och orsakar en kollision. Så att den här parametern är ganska viktig då. Är det så att sändaren märker att det är en kollision, då ökar man det maximala värdet på contention-fönstret. Man dubblar det för varje gång man behöver skicka igen. För att sprida ut sändningarna mer i tiden då. Så det var lite kort carrier sense multiple access med collision avoidance. Ja. Frågor på det? Alltså det man kan säga så här i 802.11 så finns det flera varianter utav hur man accessar kanalen. Och det här kallas för den här metoden är DCF distributed coordinating function. Och det finns lite olika såna här interframe spacer så där, som används i lite olika lägen. Men man kan säga så här, en SIFS är kortare än en DIFS och det är för att den här ACK-ramen ska ha prioritet att skickas innan någon annat paket skickas. Alla andra paket måste vänta åtminstone en DIFS innan de kan accessa kanalen. Så en nod som kommer in här och tror att inte vet att bara hör att det är någonting som pågår här. Vet inte att det eventuellt kommer en ACK här. Så en nod som är i det här läget måste vänta en diffs innan den kan överhuvudtaget skicka. Men då hinner ACK:en före ut på kanalen. Så på så sätt så får man prioritet för de här kontrollramarna.
Så att man använder de här diffsarna och siffsarna och så vidare för att prioritera mellan olika typer av ramar. Det fanns ju då där, dataramar, kontrollramar och managementramar. Ja, okej. LAN i stort då, så nu släpper vi wifi här och så tittar vi på LAN i stort, så är ju det ett, kan man säga, från början så var det tänkt som ett nätverk som är begränsat i fysisk storlek. Men ibland så vill man koppla ihop flera närliggande LAN till ett stort LAN, så åtminstone logiskt sett ser det ut som ett stort LAN, och då använder man antingen någonting som vi kan kalla för hubbar eller repeaters, och det är man kopplar upp LAN som på fysiskt lager. Så i princip är det att man elektriskt eller optiskt kopplar ihop två stycken LAN. Så då gör man verkligen LANet större. Eller också kan man ha bryggor, eller ibland som kallas för LAN-switchar, som jobbar på länknivå. Och då finns det ingen elektrisk optisk koppling mellan de två LAN-delarna, utan mer en logisk koppling genom den här switchen. Och sen så kan man även använda routers, ungefär som man använder när man skickar IP-trafik över internet. Och de här bryggorna då, de ska vara transparenta för noder som hänger på LANet. Så att en nod som är på ett LAN ska inte behöva bekymra sig om det finns bryggor som kopplar ihop det lokala LANet med ett annat närliggande LAN eller inte. Utan det här ska vara transparent för dem då. De här bryggorna då, vi pratade lite om dem, och de ska ju då på något sätt förstå hur de ska kunna skicka data mellan LAN. Om datan som går ut på ett riktigt fysiskt LAN, om det ska kopplas över till nästa LAN eller inte. Och den använder då tabeller för att göra det, och vi tittade på hur man kunde lära sig de här tabellerna genom att bara lyssna på trafiken som går på LANen. Så det gjorde vi, det var det sista vi gjorde förra gången. Men så är det så att när man kopplar ihop LAN, om man bara har bara kopplat ihop dem rent sekventiellt, så att om vi har ett LAN här till exempel, LAN 1, och sen så har vi ett LAN 2 här, LAN 2. Och så säger jag att det här är någon typ av klassiskt internet. Så det här är en bit koaxialkabel och det här är en bit koaxialkabel. Så det är två stycken kablar. Och så finns det ju noder som hänger på de här. Så station 1 och station 2. Och så finns det kanske en station 3 här då. När man kopplar ihop de här så använder vi ju då en bryggen eller en hubb. Eller en router. Men säg att vi sätter en brygga mellan den här. Och tänker oss att bryggan är en länklager sak. Alltså det är någonting som lyssnar på paketen, har ett eget länklager och sen så är det ett annat länklager för det här. Då. Hur den här bryggan ska lära sig tabellen för om den ska skicka en ram som skickas på den här LANet ska ju skickas över på det här LANet om destinationen är S3, men inte om destinationen är S1 eller S2. Och det fanns en procedur för att lära sig det, om ni minns det från förra gången. Okej, så det är inga större problem det här då. Men säg att det finns att man har den här hopkopplingen, och säg att den här bryggan dör av någon anledning. Då kopplar man ju isär de här två LANen, och då det är liksom en, på engelska kallas för single point of failure. Så det, om den här går sönder så funkar inte nätet längre. Så för att bygga in redundans så är det ju inte otänkbart att man tänker sig att man bygger in, har en brygga till här då. Så man brygga 1 och brygga 2 och så. Sådär. Att det ser ut på det här sättet. Så att om den där bryggan dör så kan den här ta över och så vidare. Problemet nu när man har så här, det är att vi har en loop här. Så att om de här tabellerna, det finns fall då de här tabellerna är sådana att ett paket kan snurra runt i den här loopen hela tiden. Utan att någonsin dö.
Och det är inget bra. För att då blir den här paketet kommer skickas ut, och den skickas ut på det här LANet och det här LANet liksom hela tiden. Och då fallerar det här nätet också, för att det är en ram som liksom aldrig försvinner ifrån det här. Det här kan ju uppstå på internet också, när man har routrar som är långt ifrån varandra, de olika routingtabeller. De kan börja skicka data fram och tillbaka mellan varandra så här. Och det är inte bra. Så där så har man en annat sätt att lösa det här på. Då har ett paket att ha en time to live-fält som säger att när den har gått igenom ett visst antal routers så slängs paketet. Så det är någon typ av bäst före markering på paketen liksom. Det här paketet har gått igenom 30 routrar. Det verkar vara försvunnet. Eller det verkar vara på väg till något. Det verkar inte vara något bra, så det slänger vi. Men i alla fall, om vi nu går tillbaka till LAN så har man inte så. Det finns ingen time to live räknare i LAN-protokoll då. Så då vill man på något sätt logiskt ta bort de här looparna. Då ska vi titta på ett sätt att göra det. Och om vi då har en topologi som ser ut ungefär så här, att vi har ett LAN här uppe, vi har ett LAN här nere och vi har ett LAN där. Så vi har fyra stycken LAN. Och så ser man här att LAN 2 och 3 är uppkopplade med den där bryggan. LAN 1 och 2, de är uppkopplade med två bryggor. Så här finns det helt klart en loop. Men så finns det ju också en loop som går här, den här vägen. Så det finns massor med loopar i det här, den här topologin. Då. Så vad man vill göra nu då, det är att utifrån det här hitta ett sätt att deaktivera några utav de här. B3 här har tre stycken portar, en här, en där och en där. Och genom att koppla bort logiskt några utav de här länkarna, alltså några utav de här portarna, så kan vi få den här strukturen att likna ett träd istället. Där man har de här de här orangea grejerna här motsvarar ett LAN. Och det här strecket motsvarar att det finns en väg via en brygga till ett annat LAN. Och har man en trästruktur här så har man inga loopar. Okej. Okay. Så det här kallas för ett spanning tree, och det är ett träd som man kan komma till alla noder genom att gå i trädet här. Det är ingen nod här som inte hänger ihop med trädet så att säga. Och sen när man skickar data i en sån här struktur så har man en rotnod, och vill man skicka data så skickar man data upp i trädet tills man hittar en väg neråt den ska. Så att man skickar data uppåt. Så att om jag ska dit till exempel härifrån, då får jag skicka så här vidare. Och ska jag skicka den här så får jag gå den här vägen. Så att man skickar data upp och sen så sprids den neråt på något sätt. Så det här är en logisk topologi medan den här är en fysiska topologin. Okej, så hur funkar det här då? Ja, det är, för att förstå det så måste vi ha lite terminologi här. Och vi ska hitta en rotbrygga här då. Det är den som på något sätt motsvarar roten i det här trät då. Och då har man en numrering i alla bryggor, så då väljer man den som har lägsta ID får bli rot. Okej? Okay? Har man bestämt den regeln. Och sen så bestämmer man en rotport för varje brygga förutom den som är rotbryggan. Och rotporten, det är den porten som har den minsta kostnaden på väg till en rotbrygga. Och vad är kostnaden då? Jo, det kan vara antalet hopp över LAN till exempel innan man når rotbryggan. Det är en kostnad. Och sen så för varje LAN så utser man någonting som kallas för en designated bridge. Och vad är det då? Jo, det är den bryggan som har den lägsta kostnaden att skicka information
från det LANet till rotbryggan. Och sen så finns det en port som kopplar ihop LANet och den bryggan. Och den kallas för designated port. Och sen så sätter man alla rotportar och alla designerade portar sätts i aktivt läge så att de fungerar. Och det är sådana portar som är tillåtna att skicka ramar. Och alla andra portar är i blockerat tillstånd så att de används inte överhuvudtaget. Så för det är nästan enklast att gå igenom ett exempel för att se det här. Så att syftet här då, det är att veta vilka utav de här sträckade kopplingarna ska vi aktivera och vilka ska vi avaktivera så att vi får ett trä här, en trästruktur. Okej, så att här så har vi bryggan nummer 1 och så har den port 1 och port 2. Så att portnumren är de inom parentes. Så har vi brygga 2 här med port 1, port 2 och så vidare. Så det första man ser här då, det är ju att brygga 1 har det lägsta ID:t, va? Så B1 är mindre än 2, 3, 4 och 5. Så att B1 är i rotbryggan. Och sen så vi väljer 1 som rotbrygga. Nummer 2 är att vi väljer rotportar då. Så för varje brygga förutom rotbryggan, så B2 här, så tittar vi på port 1 eller port 2. Vilken ligger närmast bryggan då här, B1? Och då ser, och vad är det som är närmast? Jo, det är antalet LAN som man måste gå igenom innan man når till roten. Och då ser vi att det kostar ett LAN att gå den vägen och ett LAN att gå den vägen. Så man har 2 portar, de är lika bra i den här metriken. Och då måste man ju välja någon av dem och då väljer man den med lägsta ID:t. Så port 1 vinner över port 2 här. Så det här blir rotporten för brygga nummer 2. Okej, brygga nummer 3 då, den har 3 portar att välja på. Vilken ska bli rotport? Ja, då kollar man här. Det här kostar 1 LAN för att komma till roten. Den här kostar, ja, den kostar mer än 1 LAN i alla fall. Den här kostar också mer än 1 LAN för att komma till roten. Så att här var det ganska enkelt att välja nummer 1 som rotport. B4 också enkelt att det är rotporten. B5 då, då ska vi se. Den har också 2 portar att välja på. Här kostar 2 LAN för att komma dit. Ska vi se här. 2 LAN att kosta dit. Så de här har samma kostnad. Men återigen så är port nummer 1 lägre än port nummer 2. Så det här blir rotporten. Okej. Okay. Så nu har vi rotbryggor och vi har rotportar. Och nästa är att hitta en designerad brygga för varje LAN. Och då ska vi se. Och det är de här D:na här då. Då utgår vi från LAN här. Om vi tittar på LAN 4 här till exempel så är det 2 bryggor som är hopkopplade till LAN 4. Det är B5 och B3. Och vilken ska då bli designerad brygga för det LANet? Jo, det ska vara den brygga som snabbast kan nå roten. Okej, och då kollar man här B5. Hur många steg är det för B5 att nå roten? Jo, det är 1 steg, 2 steg. B3 då? Ja, det är 1 steg för att nå till bryggan. Så B3 är bättre än B5 för LAN 4. Så det är därför som B3 blir den designerade bryggan för LAN 4. Är ni med på det? Ja. Och samma sak här då, om man tittar på den här LANet då, så visar det sig att B3 var också bäst för den. Och för det där LANet så är det ju roten som var den bästa för att det är ju noll kostnad att gå till sig själv. Och för LAN 1 så är också roten den designerade routern. Okej, och nu är vi färdiga. För nu sätter vi alla rotportar och designerade portar i forwarding state. Jag hade en bra animering på det här. I alla fall, ni ser att alla där det står R eller D, de blir raka streck här.
Medan de som inte hade ett RLD, de blir sträckade streck. Så de kan man tänka sig på. De kopplas bort. Och då ser vi här att vi har ett trästruktur nu. Där den här är roten. Och den kan nå alla LAN genom att gå en väg i det här trädet. Men det finns inga loopar kvar i den här topologin. Okay. Så det här var principen vad vi skulle göra. Vi ska välja en som rot. Och vi ska välja rotportar och designerade portar. Och sen så ska vi stänga av allting som heter rotportar eller designerade portar. Och hur fixar man det här med ett protokoll då? Jo, för att jag menar, det här var ju enkelt att göra när man ser topologin. Alltså det här skulle ju en människa kunna göra. Men man vill ju absolut inte att människor håller på att konfigurera sådana här saker. För det kommer bara bli fel. Utan det här vill man ju att det är självkonfigurerande då. Så att då vill man hitta ett protokoll som kan utföra, hitta det här spanning tree då. Det kallas för spanning tree discovery. Okej, okay, så i praktiken så vill man göra det här med hjälp av ett protokoll. Och det gör man genom att skicka lite protokolldata mellan de här olika bryggorna. Så kallade brygg-PDU-er, alltså BPDU-er. Och en sån här PDU är väldigt enkel. Den innehåller ID:t för den brygga som skickade BPDU:en. Dess uppfattning om vem som är rot. Och och kostnaden att nå den här rotbryggan från den sända bryggan. Okej, okay, så om jag är en brygga och jag har ett ID, säger att det är 2. Då står det 2 här. För att vad jag än skickar så skickar jag 2. Och så råkar jag veta att du är rotbrygga. Eller jag tror att du är rotbrygga. Och jag vet att jag kan nå dig i ett hopp. Då skickar jag 2. Säg att du hade ID 3, 1. Så 2 är jag, 3 är han, 1 är hoppet dit. Okay. Och sen så visar det sig då att om man då håller på att skicka de här till varandra så kan man lista ut vem som egentligen är roten. För att det är inte säkert att bara för att jag tror att du är roten att du verkligen är roten. Det är bara min uppfattning just nu. Och vi ska komma överens om vem som är roten här i rummet då. Och då gör man så här att man skickar de här PDU:erna och sen så fort jag hör en PDU så jämför jag den med den PDU som jag har och så bestämmer jag om det är en bättre PDU än vad jag har. Okay. Och hur bestämmer man om en sån här PDU är bättre än någon annan? Jo, då är det så här att om jag tror att du är rot och du har ID 3 och så får jag reda från dig att du känner till en rot som har ID 1. Du har 1 då kanske. Då när jag får ett PDU från dig då inser jag att du har ju mycket bättre rot än vad jag har. Så då, ja, okej, men då tar jag din rot istället för du har ju uppenbarligen hittat en etta. Jag hade ju bara en 3 liksom. Den vill jag inte ha. Jag vill ju ha ettan. Det är ju mycket bättre än 3. Så på så sätt, så när jag lyssnar på vad er uppfattning om vad roten är, så till slut så kommer vi överens om vem är egentligen rot? Vem är det som har den bästa roten? Okej, så att man behåller då lokalt, så man behåller sitt eget ID givetvis, men sen behåller man sin lokala uppfattning om vilken roten är och hur många steg det är till den roten. Och när man då ska bestämma vilken som är bäst, då tittar man ju på rot-ID. Sådär. Och är det så att rot-ID är samma som jag hade rot-ID, då kollar man, hade du en bättre väg till roten än jag hade? Och i sådana fall så uppdaterar jag min egen kostnad till bryggan. Och sen så om allting annat fallerar så tittar man på den som skickade. Hade den ett bättre ID än vad jag hade, så är det också en bättre PDU. Ja. Och sen så exekverar man det här protokollet då. Jag vet inte om vi ska gå igenom det. Ja, vi kan göra det. Okej, okay, så här. När man startar upp, ingen vet någonting.
Ingen vet, man vet bara sitt eget ID. Och då antar man ju givetvis att man själv är roten. Det är ju, om man inte vet något bättre så anser man ju själv att man har det lägsta ID:et. Så börjar det. Så att initialt så om jag är nod brygga X, då är min BPDU, det är X för att jag är X. Brygga, roten är X för att jag tror jag att själv är X. Och det kostar noll att skicka till mig själv. Så XX0 är mitt utgångsläge. Och sen så får man ju då de här BPDU:erna skickar man ut till alla på LAN:et och så får man tillbaks från andra noder. Och om jag då tar emot en BPDU, nu ska vi se. Ja. Nu var det lite dumt att det stod i. Kanske skulle stå y här. Jag får det från någon annan och så får jag då en uppfattning om vad y tror roten är och en kostnad till roten. Och då har jag ju fått det från något ställe och då får jag lägga till, om jag nu ska nå roten via den jag har fått den, så får jag lägga till en kostnad till att nå roten. Alltså man lägger till C+1 här. Så här står ju då y är C+1. Och då jämför jag det med min egen BPDU som är XX0. Och är det då att r här då, rotindexet, är mindre än mitt eget index, ja men då ger jag upp. Då vet jag att jag själv inte är roten. Utan då antar jag att roten är r, helt enkelt. Och att jag kan nå den med C+1 hopp. Fast jag heter fortfarande x. Så då uppdaterar jag min egen BPDU. Och så slutar jag att skicka data på den porten längre för att den mottagaren som finns på den porten har ändå en bättre väg till roten. Ja, och så fortsätter man här och till slut så är det bara finns det bara en brygga som skickar på ett LAN och det är den som är den designerade bryggan. Och då har man då även den designerade porten och så har man, ja, så kan man skapa det här spanning tree då. Ja, så här funkar protokollet i korthet. Och sen så det här protokollet är ju också så att det får man ju upprepa lite då och då. För det kan ju tänkas att man en brygga dör eller om man adderar en brygga eller man gör ändringar i topologin. Så att alltid så får man lära om sig det här med någon periodicitet, jag vet inte. Varje minut kanske eller varje 10 sekunder. Lite beroende på hur ofta man tror att det kommer ske förändringar i en topologi. Okej. Så att jag tror nästan vi tar en paus här då. Men om man ska då sammanfatta det här då. Så att när man har topologier där man har flera loopar i dem så måste man försöka lösa upp det på något sätt. Och man vill absolut inte göra det här manuellt. Och man vill inte göra det genom, alltså inte manuellt genom att gå och rycka ut sladdar. Och man vill inte göra det manuellt genom att konfigurera någonting. Utan det här ska vara ett självlärande system då. Och då får man helt enkelt se, kan man göra det? Och i vissa lägen så kan man göra självkonfigurering, som i det här fallet. Och lista ut ett protokoll för att lösa upp det. Fråga. BPDU skickas bara inom ett LAN? Ja, eller egentligen så skickas ju de, kan skickas ut. Ja just det, den här skickar ut det på den här LANet, men det är ändå broadcast, så det som skickas ut här, det skickas ut över alla LAN. Via andra bryggor, ja. Ja, precis. För, just det, jag tror det stod här att det här är broadcast. Så det är inte adresserat till någon, utan det är adresserat till alla. Ja, precis, precis, precis. För att den får ju
den här PDU och jämför med sin lokala kopia och uppdatera den möjligtvis. Och sen så, ja men du har ju rätt, det når ju bara ett LAN i taget. Precis. Och sen så uppdateras den här och sen så kanske den skickas ut på det här LANet då. Men då är det ju inte samma som det var från början, för då har ju, man har uppdaterat kostnaden istället. Ja. Men vi tar en liten paus, en kvart kanske. Eller...